Liberalerna är på riktigt dumma i huvudet och det är verkligen ingen överdrift. Nyamko Sabuni ledare för Liberalerna har nu gått ut med att hon inte tänker stödja Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna i ett budgetsamarbete. Detta eftersom att hon säger att sänkt bensinskatt sänder fel signaler. Vilket i sig är talande nog för hur Liberalerna ser på inte minst människor på landsbygden som är beroende av bil. Men Liberalerna överger alltså med det höjda pensioner, högre polislöner och sänkt skatt för arbetare och massa andra förbättringar för att de inte vill sänka bensinkostnaderna och de går istället fram med ett eget budgetförslag. <laughs> alltså jag önskar verkligen att detta vore ett skämt. Men det är alltså på denna nivån som Liberalerna lägger sig. Det börjar bli mer än solklart varför detta parti faktiskt ligger långt under riksdagsspärren. Den socialdemokratiska regeringen har drivit vårt land i botten med hjälp av Liberalerna. Sedan så säger sig Liberalerna ha bytt sida för att nu bara ändra sig igen. Allt för att förhindra en sänkning av bensinskatten. Det är bortom min förståelse hur någon fortfarande kan rösta på detta parti.